Sebastian Berglund, förlust här återigen hemma mot Frölunda, din syn på den här matchen? Ja, det är väl som förut tycker jag. Vi har mestadels av det offensiva spelet, men vi får inte in den. Och sen, ja, det blir ju lite krampaktigt och det kanske har satt sig lite, men en sak i alla fall säkert, alla grabbar kämpar väldigt hårt och då kommer det vända till slut, för det, hela tiden, varje man i vårt lag, de tycker de kämpar hela tiden, så det är en fröjd för ögat att se som ha med dem som lagspelare. De får första målet där, det är ju också viktigt för matchen kanske. Ja, har varit en liten plump där i första starten, men vi kommer tillbaka ganska starkt, så att det vill sig inte riktigt på hemmaplan. Sen så tycker jag här i trea att ni gör en riktig forcering också, men inte får utdelning. Nej, och sen så får ni 3-1-mål som jag anser är en fruktansvärd förseelse på Sanny, så att det hade 2-1 på slutet, det hade blivit ännu mer nära för dem, för att 2 mål är ganska tufft, men 1 mål där hade det kanske kunnat varit lite darr för dem och jag hade kunnat fått stoppa innan det. Personligen där så gör du ju ett mål och skapar oerhört mycket i den här matchen. Ja, jag känner mig bättre och bättre så länge säsongen lider, så att jag hoppas jag kan utvecklas lite till. Jag känner att jag har mer att tillföra till det här laget. Och snabb revansch kan det bli då, AIK hemma på tisdag? Ja, jajamän, vi går för vinst varje kväll, så att det är bara att tugga på. Jag kommer, Christian. Ja. Ja, Sanny Lindström, återigen förlust på hemmaplan mot Frölunda. Ja, det känns väldigt surt. Jag är väldigt, väldigt förbannad och besviken. Ni får det här målet tidigt på er första perioden, men sen tycker jag ni kommer tillbaka i den matchen. Ja, men sen är det ju, sen är det som har varit många gånger för, vi äger spelet men vi får inte in målen. Sen gör ju de en 3 här, det blir förödande. Ja, men i andra perioden kommer ni ut och då är ni oerhört taggade och tar tag i det från start. Absolut. Ja, vi ville göra det i första perioden också, men vi kom av oss lite när vi fick så pass tidigt första mål. Okej, och sen 3 här återigen, en forcering här och det skiljer 1 mål på slutet här. Holmqvist är ju också en bra match. Ja, absolut. Men det är många mål som är bra matcher mot oss, så att, det är någonting vi får analysera själva också. Är det farten som du tycker fattas lite och gå in på målet tätare? Nej, vi kommer in där på mål flera gånger. Idag är det mer tillfälle att du inte kommer in, men det är väldigt besviken på det här tredje målet som de gör. Vi är jävligt arga alltså. Och sen här då tisdag direkt här, AIK, årets sensationslag då? Ja, det ska vi nu vet jag inte, jag har inte fokuserat så mycket på det. Det var en kanontillställning och publiken ställer upp. Det gör det ännu tyngre att vi inte klarar av att vinna. Vi måste ju få folk på matcherna och då gäller det att vinna också. Tack. Tack.